Ja, Niklas, avslutande matchen mot Israel blev förlust. Ja, vad säger vi om det? Ja, nej, men det är klart det är en besvikelse. Vi förlorar varje match i den här tävlingen. Så att, hade varit skönt att få avsluta med lite mer positiva toner och ha med sig en poäng eller en vinst i bagaget hade varit skönt som avslutning. Men ja, vi har det tufft fortsatt. Vi lyckas inte riktigt i vårt försvar. Det är lite för mycket enkla bollar som vi skulle kunna, borde kunna och skulle kunna ta. Och även framåt så blir vi lite för... Vi får inte riktigt till den farten som behövs för att göra mål på de här lagen. Det blir lite för enkelt för motståndaren. Om du kan summera mästerskapet lite kort, vad säger du då? Men det är klart, det är tungt. Och just nu så här efter sista matchen så tror både jag och spelarna är en tung känsla som hänger över den. Och vi är besvikna och vi vill så mycket mera. Och det finns också mer, det är det som känns trist också, att man inte går ifrån riktigt med känslan av att vi lyckades nå vårt som yttersta eller göra vårt bästa, utan vi kommer inte riktigt dit. Och då blir det svårt i en sån här tävling, det är sån konkurrens, så att då, det finns inga marginaler för det, så att, inte för oss. Kort bara, din framtid i landslaget? Ja, nej, men jag har siktat långsiktigt och fortsätter och jag hoppas på att kunna fortsätta med det. Vi har ju inarbetat en bra struktur tycker jag kring laget med de olika bitarna vad gäller fysträning och det mentala och rutiner och allting runt omkring, så att mycket som fungerar bra, så att jag skulle gärna vilja fortsätta smida på det och utveckla det ännu mer och jobba vidare.